Jag håller just nu på och plugga till socionom. Har gått 2 år på den utbildningen och har 1,5 år kvar. Och jag håller till på högskolan i Gävle, men det är en form av distansutbildning. Det som fick mig att göra det var ju att jag kunde få liksom hela paketet. Liksom, så en bo kvar hemma på ön samtidigt som jag får åka iväg och bo på andra ställen också. Bo i Gävle, träffa de andra studenterna. Samtidigt som jag kan köra grupparbeten hemma på Skype. Jag kan sitta själv och få studera i lugn och ro hemma i hemmiljö. Jag tycker hittills att det har gått väldigt bra. Det känns väldigt bra. Och att man gör det för sin egen skull. Jag tycker det rullar på allting bra faktiskt. Så jag tycker det är roligt. Så det roligaste med att plugga till just socionom, det är väl alltså egentligen att det är så väldigt brett. Alltså hela kunskapsområdet, och man får väldigt mycket av en utbildning liksom. Väldigt mycket samhällskunskap och sociologi och så vidare. Det är bara lite grann av det stora hela. Mycket juridik som jag tycker om. Och som sagt, träffa alla andra miljöer, träffa bra lärare och så vidare. Och jag tycker att det är så att man funderar på det här, att man är intresserad av att börja plugga till socionom eller är intresserad av en distansutbildning, så tycker jag att det var att prova. Det var som jag sa att ja, man vet inte aldrig vad som händer, men vad som än händer så kommer man i alla fall inte ångra att man försökte och att man provade liksom. Det är så individuellt hur man är som person, hur man fixar det. Så att man vet egentligen inte alls förrän man har börjat.